flyger en smidig sitt egna öde in till döden och förlitar det aldrig till någon annan. Kofi Annan var också underbemannad, inte bara heroes, Peter Petrelli, drömmar vi sannas. Steget, blöd blod på mikrofonen, de sover än idag, fått inga plåster på såren. Clasha labyrint, repa orten i låten, livet still twisted, jag får bröksnummer av gåsen. Samhället spränger hela stället, skit i vem som får smällen. Rebellen, ingen tog notis som i cellen. Nu andra sidan gallret förvandlas som kvällen. Händer, håller kron tills de slås i fängsel. Gangster, lägg som en plätt bakom stängsel. Vad händer? Fingret i bängen i rondellen och gasar till gränsen. Driftar och svänger, förvandlas till bästar. Mannen vi levt i gränder, det vänner. Kan börja bifa och det bränner, de ränner. I trakten är tabben som agenter. Hylsorna bänds upp som krabbor och snäck. Skotten de sätter sig i kroppen och släcker, du räcker. Springer fram och sätter den sista som räcker och skickar dig till helvetet i gettet. 20 pass redan Alcatraz. Spann 24-7 för att sätta en på straff. Pass, byter telefonen man haft. Snabbt, lägenhet man hyr den i svart. Adressen du står på, du aldrig varit. För dessa bufflare efter och buldar. De följer mig överallt som min egna skugga. Knullar dem bakom persienner, räknar sedlar. Zip back, väger upp, casha paketerar. Fuck krimen, för mannen här det brinner. Det är som ett fucking dåligt manus till skräckfilmen. Massa som sätter livet, mannen det är knas. Rest in peace Yuri, han högs ner idag. Ner där säger medans han dog, han högt tillbaks. En tuff idag, och alla kräver respekt. Varenda jävel rullar med järn som ett däck. Och alla vill sitta på papper som blek. Direkt, du gjort stora bara det blir skitöv. Six girls i din lägenhet på en sticker. Spelar ingen roll om du är loco eller skitöv. Det är dessa streets girls, man är det som filmer. Ta banjan mot pannan och tejpen av silver. Rysk roulette och fett med smäll mellan orden. Sex personer runt stolen, du håller coolen. Blodig, be till Gud att han ska ge upp pardonet. Men efter 2 minuter mannen du hajar tonen. Antingen du coolar eller du ger dem flusen. Det är orent men här sånt där är standard man. Desperata tider kräver desperata handlingar. All in för stålar, finansiera kolar. Sättet rekar väggen när det ska låsas. Hittat något fönster man kan smasha in och åla. 2 keys när saker kassan skapas de slår till. En utegåar sen bländas av blåljus. Snabbt in i araban, pedalen till mattan. Chauffören han rattar som att han var på autobahn. Det bajs i brallan, mannen han spränger gränser. 300 allt man ser, prickar och ränder. Kärnan viftar och gränger, tappar tålamodet. Grisoren vevar ner, blåser pistoler. De flashar kallen, kamikaze i japten. Bara som en varning, låter luften se på magget. De stannar, de fruktar mannen bakom masken. Favoriten i pris, Black Ghost med Alexander. Vad händer? Dirty crap, ni vet hur vi gör. GPG, stand up.